profetians gåva är det i tur ikväll. Vi tror på profetians gåva. Och som jag sa det förra gången, så Gud är en levande Gud. Han är inte stum. Han talar, han vill tala, han vill vara närvarande, som vi hörde av Naim här, med sin kraft. Han vill och längtar efter att få tala till oss. Apostlagärningarna 1 och 8 står det: men när den helige ande kommer till er ska ni få kraft att vittna om min död och uppståndelse för människorna i Jerusalem, i Judén, Samarien och över hela jorden. Alltså Jesus säger att när den helige ande kommer, i hans kraft kommer ni vara mina vittnen. Precis som Naim fick kraft i den här svåra mörka stunden att inte göra det illa som han tänkte, får vi också helige andens kraft i olika situationer för våra liv och för att vittna om Jesus till andra människor. Den här ordet dynamisk, makt och kraft och styrka, som står 118 gånger i Nya testamentet. Guds, Jesu Kristi och helige andens kraft, korsets kraft och evangeliets kraft. Det här evangeliet som vi förkunnar på olika sätt, genom predikningar, tal och sånger. Där det är inte vackra ord, det är inte tomma ord, det är kraft i dem som förändrar liv, som ger liv, som ger den livskraften som vi behöver för att orka leva. Helige andens dynamiska kraft, om det står det i Romerbrevet 15:13. Må hoppets Gud fylla er tro med all glädje och frid och ge er ett allt rikare hopp genom den helige andens kraft. Alltså det är inte det här hoppet som vi ska ha, behöver ha för att orka leva. Det kan vi inte producera själva med att tänka på att nu ska jag vara lycklig. Nu ska jag vara lycklig. Jag har ju det här och det här. Jag borde vara lycklig. Jag borde ha hopp. Det kan vi inte producera. Men när den helige ande kommer, i hans kraft har vi hopp också. Helige ande ger hopp i hopplösa situationer. Han ger det till oss. Apostlagärningarna kapitel 2. Bara en snabb repetition här. Om helige ande. För att när Jesus gick tillbaka till himmelen. Han visste att hans lärjungar och kommande lärjungar, de som skulle tro på honom, skulle vara alldeles ensamma och bara ha sina egna krafter till, att tillgå och leva livet med. Därför lovade han skicka helige ande. Och här står det, Apostlagärningarna 2, vers 1 och framåt. 7 veckor har det nu gått sedan Jesus dog och uppstod. Och pingstdagen kom. När de troende hade samlats den dagen hörde plötsligt ett dån från himlen som ljudet av en våldsam storm. Och det fyllde huset där de var samlade. Alltså Guds närvaro blev så konkret att i gamla testamentet det var ju eld och det var moln. Här var det ett dån. Stark vind som hördes. Sedan visade sig något som såg ut som flammor av eldstungor över och dessa stannade över deras huvuden. Och allesammans blev fyllda av den helige ande och började tala språk som de i vanliga fall inte kunde, men som den helige ande inspirerade dem till.
Och sen berättar man här att det var många olika språk som var representerade där. Många olika språk, så som det är i vår församling också. Vi har många olika språk som vi talar här. Och här var det för Mesopotamien, Judén, Kappadokien, Pontos, Asien, Egypten, Lipuen, från Rom, judar och araber. Det var många som hörde, och de hörde att de talade deras språk. Den helige ande hade kommit med den helige andens gåva, som är oerhört viktig för alla som möter Jesus, blir frälsta, döper sig. Nästa steg, att bli fylld av den helige ande. Det är jätteviktigt att vi får den kraften som vi behöver. Och när vi får den här kraven som det talas om andra kapitlet i Apostlagärningarna, jag tror att det var 38-39, att när den helige andens gåva har lovats till alla som Gud kallar till frälsning, och Gud kallar ju alla till frälsning. Men tyvärr är det inte alla som tar emot frälsningen. Men de som blir frälsta, den här gåvan är lovad till varje människa. Så om du inte har blivit full av den helige ande än, fått gåvan att tala i tungor, ge inte upp innan du har fått den. Sök den, be för den, längta efter den, så kommer Gud att ge den till dig, och det kommer att förändra ditt liv, och du får kraft och styrka i ditt liv. Det här är ju grunden för det som jag ska prata om, profetians gåva nu. För att när man är full av helige ande, har fått gåvan, så då kan man få andra gåvor också. Första Korinthierbrevet 14 och vers 1 ska vi titta och framåt. Paulus skriver här, nu går vi till att profetians gåva är mycket viktig för församlingen. Låt kärleken vara ett främsta mål, men be om speciella gåvor som den helige ande ger, och särskilt om gåvan att profetera. Om din gåva är att tala i tungor, nu tog jag, jag ska fortsätta egentligen här i den andra översättningen, det var handbok för livet. Sträva efter särleken, men sök också vinna de andliga gåvorna, helst gåvan att profetera. Du, den som talar med tungor, talar inte till människor utan till Gud. Ingen förstår honom, i sin ande talar han hemligheter. Men den som profeterar, han talar till människor. Han bygger upp, förmanar och tröstar. Den som talar tungor bygger upp sig själv, men den som profeterar bygger upp församlingen. Alltså bygga upp, det betyder att man utvecklas. Den som profeterar hjälper församlingen, alltså dig och mig. Vi hjälper varandra att utvecklas i vår tro till vår Gud och Jesus Kristus. Guds tanke är ju, och han använder ju en bild av att en troende som kommer till tro till Jesus är som en baby som dricker i nappflaskan lite mjölk. Och sen när man blir äldre och äldre, då blir det ju mer riktig mat, så att säga. På samma sätt ska vi som troende utvecklas från den grunden till tro om Jesus och de här alldeles grundsakerna, basic-sakerna, att utvecklas i vår liv och efter följelse efter Jesus. Alltså sök efter särleken. Särleken som Rut talade här om tidigare, särleken är ju grunden för allt som vi gör i församlingen. Gud är särlek,
Och han vill att vi är fyllda av hans kärlek och älskar varandra och hjälper varandra i kärlek som syskonen gör. Sen emellan bråkar man och sen älskar man igen när man har bett om förlåtelse. Familjeliv, ja. Ibland blir det bråk och sen kommer man samman igen och sen älskar man varandra igen. Ja, det är väl bra. Alltså, och sen det här tungotalet, när vi talar tungor, det är bra att tala tungor överallt när du går ensam i bilen, whatever, du bygger upp, du utvecklar din tro och din egna tro. Alltså, när vi bygger upp hjälper vi andra att växa i Herren. Och när vi förmanar, ger goda råd, ger vi goda och visa råd och tröstar genom profetian. Gåvan är oerhört viktig för församlingen. Gud vill ju tala, trösta och uppmuntra sina älskade barn. Vi har tyvärr många olika svårigheter i våra liv. Och dit, när vi har så svårt att vi knappt orkar inte gå eller klara det här, dit vill Gud komma och ge tröst och uppmuntran och råd hur vi ska agera och hur vi ska göra. Och det här gör han bland annat också genom profetians gåva. Och Paulus uppmanar ju, ni kanske kommer ihåg, när han sa, var så ivriga att få profetians gåva, så att ni nästan kokar av iver, bubblar av iver. Herre, herre, jag vill ha, ge mig, ge mig. Inte bara profetians, men alla gåvor, men nu speciellt. Vi ska be Herren, herre, jag vill ha, jag vill uppbygga församlingen, ge mig profetians gåva. Reinhold Ulonska säger, profetian är en så viktig gåva att om dess funktion understrykes eller inte främjas kan detta innebära att man kräver en krav för församlingens andliga liv. Mauri Wiksten säger, profetians gåva som är äkta tillfredsställer vissa av vårt andes behov som vanlig förkunnelse inte kan uppfylla. Profetians gåva är en viktig funktion. Och i Gamla testamentet sättes en andlig nedgångsperiod, när de hade andliga nedgångsperioder, i samband med tillbakagång i den profetiska gåvan och funktionen. Herrens ord var sällsynta på den tiden. Profetsyner var icke vanliga när det var nedgång i det andliga livet. Och det står i ordboksboken 29:18, där profetia inte finns, där blir folket tygelöst, alltså förvillat. Det finns två slags profetier. Först tittar vi på andra Petrus, kapitel 1 och 20 och framåt. Och framförallt ska ni tänka på att man aldrig kan tyda en profetia i skriften på egen hand. Ingen profetia har förmedlats genom mänsklig vilja, utan drivna av helige ande har människorna talat ord från Gud. Den här boken är en profetia som är Guds ord och det är rättesnöre till allt och till våra liv. Och sen har vi nådegåvan, profetians gåva. Helige ande inspirerar människor att tala budskap från Gud. Att när profetians gåva fungerar, då har man ett uppdrag från Gud att tala ett budskap till hela församlingen eller till någon individ som Gud har någonting att säga speciellt just då. Och hur får man en gåva, profetians gåva då? Apostlagärningarna 19:6 sägs, när Paulus lade sina händer på dem kom den helige anden över dem och de talade i tungor och profeterade. Alltså ett sätt är när vi lägger våra händer på varandra och ber, så kommer den helige ande
och man får gåvan. Det finns vissa personer som har en speciell gåva att be för, just att människor blir fyllda av helige ande. Och sen be och söka. Be ivrigt och söka ivrigt att få den här gåvan. Hur yttrar sig profetians gåva då? Hur kan man se det? En visionär gåva på det sättet att helige ande ger en syn i vaket tillstånd. Man ser en bild eller en video. Alltså en liten snutt att man ser en händelse. Syner och visioner innebär ett andligt skådande. Alltså man ser ett budskap. Man ser bilden eller en videosnutt som Gud visar och han vill att man berättar till församlingen eller till någon person. Samtidigt när man ser det här ger Guds ande en ivrig vilja att berätta detta för församlingen eller till någon person. För att samtidigt kommer det här trycket, den här känslan, ivrigheten och känslan som man lär sig att sända igen bättre och bättre ju längre man utövar gåvan. Man vet att det här är av Gud. Och det är inte alltid så att den som får den här visionen också har utbildningen till det. Ibland kan det vara så att när du till exempel får ett uppdrag att berätta det som du har sett till en annan person, då vet den personen förklaringen, vad bilden betyder. Sen har vi profetiska nattliga syner, alltså en profetisk dröm. Som är tydlig och man vet att det inte är en vanlig dröm. Det är liksom, det är ingen vanlig dröm. Man vet att detta är. Och när vi tänker på Bibeln så fick ju Josef, ni kommer ihåg Marias son Josef. Ängel kom och talade till honom att han skulle gifta sig med Maria. När han var osäker vad detta nu var med att Maria var havande. Då kom ängeln i drömmen och sa det, förklarade hur saken var. På samma sätt fick han en nattlig dröm om att fly snabbt undan när Herodes skulle döda alla barnen som var i Jesu ålder. Så genom drömmar styrde Gud dem att hantera rätt. Och sen har vi den här gerukmatiska profetien, alltså den här vanligaste sättet kanske, att den som har profetians gåva får ord eller ett budskap i sitt inre. Andens budskap, ingivelse, förmedlas och liksom kommer in i tankarna med kraft och styrka och auktoritet. Man lär känna igen det här att det sänds inspiration, ett tryck i hjärta för att tala. Man börjar få ord, man börjar få tankar, samtidigt inspiration, tryck och i hjärtat och viljan och ivrigheten att få förmedla detta budskap som växer inom mig. Inom den som har. Och några kanske får hela budskapet på en gång. Man vet vad man ska säga. Andra får att man får en tanke, ett par ord. Och sen kräver det ju att tro, att resa sig upp och låta hela budskapet komma. Här är det viktigt att i församlingen finns en tillåtande atmosfär som jag tycker att, tack gode Gud, vi har i vår församling, att man uppmuntras att använda nådegåvorna. Och sen när man kan ju be, när man hör att nu är det nog hon eller han som får ett budskap här, att man börjar be för den personen. Herre styrk, Herre hjälp. Kanske läcker om man sitter bredvid sin hand på axeln och Herre välsigne. För att det är ju ibland kan det vara lite nervöst att våga stå upp och låta budskapet komma.
men när vi hjälps åt i det. Och gåvans ägare, vi är ju inga kanaler så att det bara kommer igenom som en genom kanal, utan, och inga högtalare heller. Vi är budbärare. Budbärare. I Gamla testamentet sa de ofta, Herrens ord kom till mig. Och sen var profetens uppdrag att föra det vidare. Guds ande vittnar med vår ande, men att detta är ett budskap och ett uppdrag från Gud. Jag tycker att det här är, det blir så ansvarsfullt, för att när det är ett budskap och ett uppdrag från Gud, då har Gud sett att församlingen eller någon person behöver nu det här budskapet som jag vill ge genom den här gåvan. Då blir det ju ett ansvar för den personen som har gåvan att söka sig att vara i tjänst, vara beredd och vara i tjänst, att ingen behöver gå förtvivla länge i brist på det, att man inte förmedlar det som Gud hade velat göra genom oss. Genom profetians gåva eller andra gåvor. Sen finns det ju i Bibeln en berättelse om en gåva, profetisk gåva, att man hör tydligt en röst. Som andra Petrus 1 och 17 eller Apostlagärningarna 9 och från 4 och framåt. Till exempel Petrus hörde ju Guds röst. Jag har hört att det händer idag också, men det kanske är lite mer inte så vanligt. Och sen profetia genom symboliska handlingar. Vi kommer ju kanske alla ihåg Akapus, en profet i Apostlagärningarna, när han kom till Paulus och sen tog hans bälte och sen band sina händer och fötter och sa det, den som äger det här bältet, så här kommer de binda i Jerusalem och föra över till fädningarna. Så att Paulus fick en varning om att detta skulle hända för honom. Men han ville ändå fortsätta sin resa. För honom var det viktigt att göra det. Men ändå fick han den här. Och sen är det att var uppenbara sig gåvan och var det används. För att profetians gåva, det är verkligen brett där man kan använda, eller den här gåvan används. Till exempel i samtal och själavård. När Jesus var hos den samtalen med samarisk kvinna, då var ju profetians gåva i funktion. För att det är viktigt att vi kommer ihåg. Jag har tänkt någon gång att okej, det var ju lätt för Jesus att göra alla dessa under. Guds son, no problem. Han var ju ändå Guds son. Men han hade avsatt sig sin makt och sin härlighet när han kom till jorden. Han var en människa beroende av helige andens kraft, beroende av Gud och hans ledning och kraft. Han tillbringade nätter på berget och bad för att få kraften, ledningen och Guds tilltal. Så Jesus hade en profetians gåva när han pratade med samarisk kvinna och berättade hennes liv för henne. Alltså i samtal och själavård. Evangelisation. Första Korinthierbrevet 14:24-25. Jag läser inte de här nu för att då räcker inte halvtimme, inte ens nära på alla de här. Men att man där berättar sig att när någon till exempel kommer till församlingen och någon talar ut vad som finns i människans liv, så fungerar profetisk gåva. Och då kan man säga,
Gud sannoliken är mitt ibland. Men aldrig så att man pekar ut en person, utan det blir ju allmänt, men det liksom kommer till hjärtat till den här personen som får den här gåvan. Men inte så att man pekar ut någon person, aldrig så, nej. Och i predikan och förkunnelsen, att det blir ju att egentligen all predikan och förkunnelse är ju alltid profetiskt på ett sätt, för att det är Guds ord, profetiskt ord som förkunnas. Det blir profetiskt. Men så kan det bli så också att när man förkunnar, när man talar, och sen känner man helt plötsligt att det börjar komma något som man inte har tänkt på. Det kommer, börjar, och man talar och sen är det här är till någon. Ett budskap. Man säger saker och som man inte alls har tänkt på. Man känner auktoriteten, man känner kraften. Och sen blir det punkt. Och sen kommer man tillbaka till manuset. Så mitt i predikningar kan det också komma profetisk gåva kan fungera. Med auktoritet och kraft i orden på ett speciellt sätt. Man kanske missar det här någon gång när man tror att alltid profetia det ska förekomma ett tungotal. Men så är det inte. Det kan ju komma. Det kan bli så, men det kan komma utan tungotal före det. Profetiska gåvan fungerar ju att man Gud talar om kommande händelser. Apostlagärningarna varnade om nöden som skulle komma. Och det kan ju vara dagar. Gud kan ju varna och berätta vad som kommer att hända. Det är en del av profetier. Och jag tycker att det är viktigt i församlingen också att det får börja komma mer och mer profetiska gåvor, att Gud kan tala för församlingen och individer in i framtiden, om framtiden. Också. Och sång och musik. Första krönikebok 25, 1 och 3. Pratas ju om det. Att den profetiska gåvan i sångerna. Musiken. Så man ska välja sångerna i helig andes ledning. Sjung och spela i smörjelse. Det är ju jätteviktigt. Och det är många ställen i Gamla testamentet där när man prisade och tackade Gud och anden kom över som en moln och smörjelse när man låg prisade och tackade Gud genom sång och dans. Gud bevare att jag behöver inte dansa någon gång. Det skulle bli som en elefant i ett glasskåp. Nej, men ni, Miriam, ni vet. Ja, men om man dansar i anden så blir man som en elva. Men annars skulle det vara lite klumpigt. Men när anden kommer, då blir det behagligt och skönt och alldeles underbart. Och då kanske till och med Marita kunde lite dansa. Och prisa och tacka Herren för att Miriam gjorde det. Lovprisning, musiken och sången och musiken i liksom, som en profetisk gåva och är mycket viktig. Så att låt oss sjunga. Och sen kan vi sjunga i anden som vi hörde här också. Och det kan ju komma så också att när man sjunger att himmelen i anden, himmelen öppnar sig. Det händer någonting i andevärlden. Det börjar komma. Och det inte bara kan hända, det händer. Att det börjar komma när helige ande kommer som en behaglig vårregn som öppnar våra sinnen. Vi är trötta och vi är missmodiga och vi är ledsna. Men när vi sjunger i anden och bara prisar och tackar Gud så kommer vårregnen, sötspetsträden, doften av blommorna. Helige ande kommer och välsignar. Så låt oss sjunga i anden också. Jag gör det när jag är ensam. Fast jag har faktiskt börjat göra det nu så. Att ibland, eller jag har inte börjat. Helige ande har börjat. För att när jag ber människor. Sen helt plötsligt märker jag att jag sjunger i anden. Och just då kan jag känna att
det här som jag berättade nyss kommer över. Och det blir en helt ny situation att be för varandra och för personen. Och sen profetisk gåva fungerar ju också som uppmuntran och bekräftelse till en kallelse av Gud och till en tjänst för honom. Men som en bekräftelse. Först måste man ju få det själv av Gud. Profetians gåva kommer ju inte så att jag ska säga om det snart. Men som en bekräftelse. Men det här är bara viktigt och, som jag säger nu och sen slutar jag med det här. Alla profetier måste prövas för att det kommer ju genom oss människor och ingen av oss är fullständig, 100% fullständig. Vi gör fel. Och jag kan bara säga att vi kan vara helt lugna i det här med profetiens gåva också. Vi alla misslyckas och vi gör alla fel. Om vi tänker att Gud vill ge en 100% budskap här nu. Om vi lyckas riktigt bra, det kanske blir 75 eller 50. Ibland kan det bli bara 25%, men bättre det än ingenting. Och sen ju fler gånger vi vågar sena med den här gåvan, desto duktigare och säkrare blir vi. Så låt oss vara frimodiga i det här. Men alltså, alla profetier måste prövas. Stämmer det med Bibeln? Om det är någonting som går tvärs emot Bibeln, då är det nej tack. Detta kan inte vara ett budskap från Gud. Det måste stämma med Bibeln. Och sen kan man fråga och känna efter och vänta och se, uppfylls profetian? Det är ju ett tecken att det är från Gud när det blir så som han säger. Ibland kan det ju röja väldigt länge också, så att allt sker ju inte på en och samma gång. Och vilka ska pröva då? Om nu man hör en profetians gåva och vi ska pröva det här. Vilka är det som ska pröva? Första Korinthierbrevet säger man 14:29 säger att de som har samma gåva ska pröva den. Givetvis. Och de som känner ordet. De som har Bibeln, läst Bibeln och känner till ordet. Och sen de som har tränat upp sina sinnen att skilja mellan gott och ont. Alltså, det är ju gentemot ordet. Egentligen alla får ju pröva givetvis profetian som kommer. Vi alla kan ju pröva, stämmer det med Bibeln? Men i första hand kan ju vara de som är tränare i sina sinnen att skilja mellan gott och ont och de som har samma gåva. Det blir lite naturligt, men givetvis med vi oss alla. Och profetier, den generella regeln för profetian är att den ska bekräfta, inte leda eller kommendera eller befalla. Inte, och personliga profetier måste granskas noggrant. Inte så att ingen kommer att vem gifter sig med vem. Eller inte säga att du ska sälja. Jag ska berätta en rolig historia. Det hände någonstans långt borta i en liten församling. Och församlingen behöver en piano. Och sen råkade en som hade profetians gåva komma till ett hem för en syster i församlingen. Och då började hon profetera att den här pianon vill Herre att man ger till församlingen. Att det blir bra så där. Nu vet jag inte exakt, men tanken var att Herren vill att det här pianot ska ges till församlingen. Och då sa den andra systern att men då vet Herren också att det är inte min piano, utan det är min systers. Så det kan ju ibland bli lite lätt att vi inspireras av någon, att vi inspireras av något behov. Så det kan bli lite ibland. Eller att Herren har valt Mattiasson till den här tjänsten i församlingen. Inte så. Vi ska inte profetera ut sådana tjänster eller i församlingen. Utan de här kommer först till personer själv och det prövas på ett annat sätt i församlingen. Sen kan det komma en bekräftelse när man
alla de här andra prövningar och val har gjort i församlingen. Och det är inte ohövligt eller respektlöst att pröva profetier utan det är bibliskt. Och äkta vara, den håller alltid prövning. Tack Herre Jesus Kristus, jag prisar och tackar dig att du sände tillsammans med Fadern helige Ande till oss. Och jag prisar och tackar dig Gud för de här rika, underbara gåvorna, nådegåvorna som du har tänkt och vill ge till oss. Och nu ber jag speciellt, Herre, du församlingens Herre, hjälp oss att profetians gåva får komma och bli levande i församlingen. Att det blir rikligt med budskap från ditt hjärta, från dina tankar, Herre, till allt det där som vi behöver. Herre, jag välsignar mina syskon här ikväll. Herre, välsigna dem rikligen med profetians gåva och med alla andra gåvor. Att vi alla har någonting att ge till varandra och besena varandra med när vi kommer tillsammans. I ditt namn, Herre. Amen. Du har lyssnat till en predikan i Pingstkyrkan i Eskilstuna. Om du vill höra den igen eller höra andra predikningar eller se, då finns vi på TV Eskilstuna och vi finns på YouTube där du hittar oss under Pingstkyrkan Eskilstuna. Du kan också klicka på prenumeration om du vill veta när nya predikningar läggs ut. Alla är välkomna hit. Du är varmt välkommen att kontakta oss eller besöka ett av våra möten eller kyrkan. Du kan också ringa till oss eller skriva på vår mailadress om du har en fråga eller om du önskar att vi ska be för dig eller för en situation. Det finns också mer information om oss och våra möten, aktiviteter för alla olika åldrar på vår hemsida och även på vår Facebookgrupp. Jag önskar dig allt gott och Guds välsignelse.